Datorer är en självklar del av våra liv. Mycket av det vi behöver styrs av datorer. Men för att datorer ska fungera som vi vill måste de programmeras utan människor. Att programmera betyder ungefär att skriva instruktioner. Och de instruktionerna brukar kallas för kod. Och utan kod fungerar inte datorerna som vi vill. Jag tycker att alla ska få möjlighet att lära sig programmera. Och för att lära sig programmera behövs mycket mer än att man sitter vid en dator och skriver kod. Här har jag byggt upp lite övningar för att träna morgondagens programmerare. Låt oss se vilka tre som kommer hit idag. Våra stjärnor är Alexandra, en smart tjej som gillar att läsa och dansa streetdance. Emilia gillar att resa, bada och hänga med kompisar. Hon är grym på konståkning. Samuel, en sportkille som tycker om att simma, läsa och spela fotboll. En riktig vinnarskalle. Hej och välkomna hit. Tack. Vad roligt att ni är här för att lära er om programmering. Det ska bli roligt. Ja. Vad härligt. Hörrni, programmerade prylar. Det har jag jättemånga hemma som hjälper mig med olika saker. Jag skulle till exempel inte klara mig utan min GPS för då skulle jag gå helt vilse. Hur är det med er? Har ni några programmerade prylar som hjälper er? Samuel? Jag har en kalender så jag vet vilken dag det är. Det är praktiskt att ha. Alexandra, har du några programmerade prylar? Tvättmaskinen. Jag skulle inte klara mig utan den. Och diskmaskinen. Det är bra programmerade prylar, absolut. Och Emilia, om du fick programmera någonting helt själv som skulle hjälpa dig, vad skulle det vara då? En flygande bil, för att då kunde man köra över alla bilar i köerna. Superbra, en sån vill jag också ha. Och för att ni ska kunna lära er att programmera flygande bilar så måste ni ju lära er programmering. Och jag har förberett tre stycken övningar som har med programmering att göra. Och de ska ni få göra helt själva ute i studion. Och när ni är färdiga med dem så kommer ni tillbaka hit till mig. Är ni beredda? Ja! Bra! Lycka till! Ja, problemlösning det är en stor del av programmering. Och nu ska det bli spännande att se hur de tar sig an uppgifterna jag gjort till dem. Och som vanligt så väntar jag efteråt här med en fråga. Wow! En algoritm är bestämda instruktioner för hur man ska utföra en uppgift eller lösa ett problem steg för steg. Jag har tänkt att programmera en robot som ska sätta på datorn och visa film för mig när jag kommer hem från jobbet. Och ni ska få hjälpa mig genom att skriva en algoritm som jag kan använda. På bordet ligger flera remsor med kod. 7 av de remsorna ska sättas upp i rätt ordning. Det är lite klurigt idag, så det gäller att ni har bra strategier för problemlösning. Och ni har bara 2 minuter på er, så lycka till! Sätt remsorna i rätt ordning. Ni har 2 minuter på er. Okej, vad är vår taktik här nu? Vi ska lägga upp 7 rader kvar och det ska vara i ordning och det ska vara exakt 7 stycken. Jag tycker vi ska börja på att slå på datorn. Jag slår på datorn. Sätt upp den nu. Okej. Och så skriver vi in lasernodet. Det börjar bra. Öppna glasspaket. Nej. Öppna webbläsaren. Ja. Ja. Rad 3. Det var svårare än jag trodde. För att i början trodde jag att jag bara skulle lägga orden i ordning. Ta en sked. Klicka på tredje länken. Det fanns något med musen. Klicka på... Tryck på... Nej. Tredje länken. Ni klickar på appen. Ja. Ja. Det är bra att de vågar byta plats på remsorna, men blev du riktigt rätt nu? Så... Skriv in sökord. Ja. Vänta igen. Ja, man vill ju... Ja. Vi gör det. En och till. Så tar vi en... Tryck på play. Okej. Okay. Slå på datorn, skriv in lösenord, öppna webbläsaren, klicka på appen, skriv in sökord, välj program, tryck på play. Låter det bra? Ja. Ja. Jag kör. Okej. Okay. Slå på datorn. Bra början. Skriv in lösenord. Helt rätt. Öppna webbläsare. Japp. Klicka på appen. Aj då. Här blev det fel.
Och skriv in sökord inte heller rätt så. Man blev lite besviken, men vi gjorde vårt bästa. Ja, vad synd. Den rätta algoritmen är: slå på datorn, skriv in lösenordet, öppna webbläsaren, skriv in adressen, välj program, välj avsnitt och tryck på play. Ja, det var nära. Men det blev inte helt rätt. Och i programmering så måste det bli exakt rätt för att det ska fungera. Och det är det som jag gillar med programmering, att man får problemlösa och prova om och om igen tills det blir rätt. Här får ni en ny chans med nästa uppgift. Ni ska styra roboten till en ny parkeringsruta. Och ni måste slå in all kod från början och inte steg för steg. Så det gäller att ni tänker efter noga så att ni har en överblick om vad ni ska göra innan ni börjar. Ni har 2 minuter på er, så lycka till! Kör roboten till en ny parkeringsplats. Programmera all kod på en gång. Ni har 2 minuter på er. Är det okej om jag tar knapparna? Ja, och vi säger var hon ska. Här har jag vänt på roboten för att göra det extra svårt i starten. Så bakåt en. Bakåt. Sen höger. Ja, det är här. Sen framåt. Vi löste det genom att backa den först och sen kunde vi vända den till sin rätta väg. Där blev vi. Ja, fram en gång till. Höger. Fram. Och en gång till. Vänster. Och den två fram. Det är verkligen inte lätt att hålla reda på alla pilar till höger och vänster och rakt fram här. Rakt fram. Två, tre gånger. Vänster. Så. Och sen... Du är här. Ja, och sen ska rakt vi köra. Fram. Rakt fram, som du sa. Och sen höger. Ja, sen höger, ja. Skulle jag trycka 2 gånger fram? Nej, höger. Nu gäller det verkligen att komma ihåg steg för steg. Jag tänker inte göra fel. Så. Och sen framåt. Är vi där nu? Ja. Oj, vad spännande. Nu ska vi se hur det går. Ska vi köra? Är vi säkra? Vi får hoppas på det bästa. Ja. Men nu... Oj, det funkar ju. Okej, den ser ut att gå rätt väg. Det värsta som kan hända är att blodbotten trillar ner och går sönder. Klockan till huset nu. Kom igen! Men! Yes! Här måste vi så inte ramlar på kanten. Ja, taget. Så nära. Den ramlade nästan ner för kanten. Nu är vi strax där. Yes! Yes. Kom igen! Ja! Ja, bra programmerat! Godkänt! ESA programmerar bra! Härligt jobbat, hörni. Det där klarade ni galant. Nu ska ni få en liten filmpaus så att ni kan samla krafter för nästa uppgift. Vad har programmering med musik att göra? Titta här. Lyssna. Det är musik. Har det något med programmering att göra? Jo, tänk så här. Programmering i en dator gör så att ett input, alltså trycka på en knapp, klicka med musen, trycka med finger och så, ger ett bestämt utdata som kan vara text eller bild. Men det kan också vara ljud. Då kan det bli lättare att se hur musik kan ha med programmering att göra. Finns det programmeringsspråk som är gjorda för att programmera musik? Kommer du ihåg Ada Lovelace? Hon skrev att maskiner i framtiden skulle kunna skriva musik. Det var på 1840-talet, för över 175 år sedan. Och sen är det Max Matthews, för 60 år sedan. På 50-talet skrev han Music, det första stora programmet för att skapa musik. I en synt är det ett program som bestämmer vilket ljud som ska spelas om man trycker på knappen eller tangenten. Och om det finns ett program så kan man ändra koden och skriva om det. Då kan det låta vad som helst. Ja, precis. Nu för tiden görs det ju massor av musik med hjälp av datorer. Och det är precis vad ni ska få göra nu. Jag har förberett ett bananpiano till er.
Och det ska ni få programmera med hjälp av blockprogrammering. Ni ska lista ut hur ni ska få bananerna att låta. Och när ni har gjort det, då ska ni spela Blinka lilla stjärna. Ni har 3 minuter på er. Lycka till! Okej, sätt på datorn först. Programmera bananerna att låta. Spela Blinka lilla stjärna. Ni har 3 minuter på er. Ska jag slå på bananerna? Ja. De funkar inte. Nej. Först förstod jag ingenting. Ja, jag har alltså kopplat in bananerna istället för ett tangentbord där varje banan är en tangent. Det är bara jag som kan spela på dem. Jag måste hålla den här. För att det ska låta så måste man alltså hålla i den svarta kabeln på sidan samtidigt som man rör bananen. Okej, då vet vi att den funkar. Ja. Det okay. Är C-ljudet. Vänta, D. Och den är D. Vi blockprogrammerade så att det skulle spela rätt tonart. Och när vi slog på bananerna slog det den tonen som vi skulle ha i melodin. Det är vänsterpil och ljud. Det kommer jag okay, och den vänsterpilen, det är den blåa. Där. Det är första gången jag programmerar på riktigt. Och det var jätteroligt. Ja, det ser bra ut. Ja. Jag har aldrig spelat på bananen förut, så det kommer bli kul. Okej då, ska vi testa? Okej, vi kör. Ja, nu ska det bli spännande att höra om det blir Blinka lilla stjärna eller om det blir något helt annat. Det var en underbar version av Blinka lilla stjärna. Självklart är det godkänt. Ja! Vi gjorde ESA-programmerat bra! Nu har vi klarat 2 av 3 och nu ska vi se vad Karin har att säga. Hej! Hej! Välkomna tillbaka! Tack! Vilka musikskapare ni är! Va? Ni kommer ju kunna fylla arenor med den där musiken. Var det kul? Ja! Härligt! Hörrni, innan jag släpper hem er härifrån så har jag en sista fråga till er. Och om ni klarar den så kommer ni få varsin guldstjärna. Är ni beredda? Ja! Ni fick sätta instruktioner till datorn i rätt ordning idag. Som ett recept liksom. Och vad kallas ett sånt recept när man har med programmering att göra? Ni får prata ihop i några sekunder och sen vill jag ha ett svar. Okej? Okay? Varsågod. Ja. Där, vad snabba ni var. Har ni ett svar? Ja. Ja. Algoritm. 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 Är det som ett recept för en dator? Alldeles rätt. Godkänt! ESA-programmera bra! Vilken härlig hejaramsa ni har. Kom så ska ni få guldstjärnor. Emilia, Samuel och Alexandra. Vilka programmeringsstjärnor ni är. Vi har löst massa problem och det var jättekul och jag har lärt mig mycket mer om programmering. Nu är det bara för er att åka hem och programmera mera. Ja. Ja. Okej. Hej då. Hej då. Vilka bra problemlösare de var. Och nu har de verkligen lärt sig vad en algoritm är. Dags för mig att tänka ut vad nästa grupp ska få för uppgifter.